Ja, hej, hej och välkommen till Figgwip och ett nytt avsnitt av The Hunter. Hej på dig, Vipit. Ja, men hej på dig, Figgen. Nu är vi i Spanien, så hola, señor. Hola, qué tal? Muy bien, y tú, grande cerveza, por favor. Ja, sí, muy bien. Ja. Det här är nya reservet. Reservatet heter på svenska. Så gör det faktiskt. Jag har inte hört ett skit. Okej. Okay, du har skjutit 5 skott sedan. Ja. Ja. Ja, alltså du tänker på det lila duttan, eller? Ja, ja, det är nog när jag har jagat själv faktiskt. Ja, ja, jag har inte jagat här så att jag vet inte. Nej, vet jag har gittat att ta det ner i bergen. Okej, jag tänker söderut faktiskt. Boop. Ja. Ja, lycka till! Hej då! För de som inte vet då, på den här banan så finns det, jag tror det är 4 olika ibex-får. Jag tror de heter ibex. Ah. Och sen så är det vargar. Det är det, ja. Ja då. Iberiska vargar. Sen så är ja. Mufflon får. Ja. Och sen så är det väl red deer och roe deer, tror jag. Jag hörde din mamma. Nej, det gjorde jag inte. Men jag hörde en gris här borta. Ja, just det. Ja, och vildsvin finns också. Jajamän. Uppenbarligen. Och jag åt ju så jävla... Apropå på... Vi är ju på iberiska halvan här då. Va? Grishalvan, ja. Ja. Jag åt pata negra förra helgen. Det är gött. Det, hörde alltså, du någonting nu? Nej. Nej. Nej, det är gött. Det är riktigt gött. Pata negra, för de som inte vet, det är en speciell grissort som bara får äta ekollon. Det är en svart gris, va, till och med. Jag tror den är... Ja, det tror jag. Eller ja, det är den faktiskt. Ja, eftersom det är negra betyder svart på jajamän. Spanska. Espanol! Vad pata betyder vet jag inte. Skinka. Okay. Nej, jag vet faktiskt inte. Ja, det är väl, vad heter det? När man köper serrano. Serrano skinka. Varför gick du åt detta hållet? Det kan jag inte. Gick åt samma håll som jag gjorde. Jaha, nej, men jag har markat söderut. Jag sa att jag skulle gå söderut. Vad var du? Du hörde den där, va? Red deer, yes. Ja. Den jäveln ska jag ha innan du börjar skjuta på den. Ja, tar du det? Jag springer! Vi får se den sånt här. Vart är den, tro? Vart är den? Jag går ju rätt i vindriktningen också. Ja, det är okej. Okay. Det som jag gillar med den här är att det är väldigt mycket öppna ytor. Det borde vara vådaskott på det här. Eller jag menar, friendly fire. Som sagt, ett game mode där man kan jaga varandra. Hade den. Ah, där var den. Det var en gris där, du. Ja, det är inte samma sak, kan jag säga. Det är bra. Skjuter med helt fel vapen också. Ja. Men i och med att vi brukar spela det här så får jag aldrig se djur och aldrig skjuta, så tog jag det där skottet. Det är väl tur att du fick se någonting. Ja. Det är inte varje dag. Nej. Det är det faktiskt inte. Jag har glasögonen på mig. Oh my god, där borta är det så mycket buskar. Hatar när det händer. Ja, där har vi någonting! Dräpen då? Jag markerar dem åt dig. Det är mängder. Oj, jävlar. Yes. Det är mycket gris då. Det är mycket gris där borta. Ja, jag tar ett skott när du är redo. Ja. Är redo. 3, 2, 1. Jag tror jag missar. Jag vet inte vad om jag träffar något överhuvudtaget. Faktiskt. Nej, men vad hände där då? Det vet inte jag. Jag tabbar ut. What the fuck? Jag kan säga att du tabbar dig. Ja, det var jag gjorde, kan man säga. Jädra vad jag träffade den första här då. Vital Organ Hit. Han gick till projekten. Jajamensan. Jag tror inte att jag träffade den här. Jo, någonting jag fick. Flesh Right Lung. Jo, det gjorde jag kanske. Ja. Brons. Jajamän. Nej, men det jag märkte när jag loggade in på den banan, det var att både trackade spår och vanliga spår var vita. Så jag ändrade mina trackade spår till orange. Vad var... Så. Ja, det är ja. Ja. Så är det mycket möjligt att det var, ja. För det var vitt när jag markerade dem också. Ja. Kändes lite konstigt faktiskt. Springer vi bort till de här skottstället. Är det skottår? Ska vi se om vi träffade någonting då. Det är högst oklart. Fan, jag sköt ju med 7 mm, vet du. Laddar jag om lika långsamt som en 50 mm kula. Var det nog... Kanonrackare.
Alltså det var blod där. Ja, det var blod. Blood. Bloody. 50-75. Blutt. Det var blod. Sen är frågan om det jag följer efter den du sköt eller det jag. Ah, högst oklart. Jag följer efter en racka. Här ligger den ju. Ja, det är nog den jag följer, va? Ingen, den blekaste. Nej, det är inte. Den här var min. Det var riktigt dålig skåp på den. Nice. Sen sköt jag faktiskt på en annan och jag tror att den ligger här framme. Ja. Jag tror faktiskt att jag sköt på tre. Jag ska vara helt ärligt. Det här var min. Och din. Okej, båda vi sköt på samma. Du hade 32% right humerus och flash. Jag hade 68%. Ja, se det. Nu får vi mycket guays. Mycket pengar. Till, ja, jag tror jag sköt på en till. Det finns stor risk för det, om man säger så. Stor chans finns det för det. Väldigt mysig terräng. Ja, är det här typ olivträd, va? Ja, det är inte fan. Är det vinträd i alla fall? Det är så här vinranken. Vinträd. Ja. Är det så man får rödvin? Man tappar så. Fan, är det här tobak eller? Nej, vad är det här? Vad? Vad är det här? De här fälten här, är det här tobaksfält? Nej. Det kan det inte vara. Spanien sa du, inte Colombia. Exakt. Det här vad är det här för planta? Är det potatis? Nej, jag vet faktiskt. Nej, fan. Du är den största potatisplantan jag har sett i hela mitt liv. Ja, men det kanske bara potatis. Du är potatis. Ja, det kan jag. Ja, nu var det inte det här jag skulle göra. Jag skulle vidare till Tone där bort. Tome. Jaha, nej, men då får man väl ta sitt pick och pack och gå ner och jaga lite mer gris kanske, ja. Eller något. Nej, nu gick du ner dit. Ja, vänta, det är ju tre, nej det var två, där ja, okej. Okay. Yes. Det är någonting där, den börjar vi med. 300 meter så är det något. Tjosan. Tycker du om The Hunter? Glöm inte att tumma upp klippet. Just det, gott folk. Det är ju väldigt viktigt nu för tiden. För tummar man upp så får man ju, så kommer ju jultomten. Ja, då får man ju tummekarma. Ja. Whatever that is. I don't know. Undrar hur långt. Vart är jag? Jag är på väg utifrån reservatet, tror jag. Oj. Inte brö. Nej, det är du inte. Du har ett hus. Det är jag ju. Rätt fram där har du ett hus. Det är där inte jag. Jo, det var det bandet mig. Jag vet inte jag var vem du är. Jag trodde att jag var rosa. Ja. Var jag inte. Nej, finns ingen, jag har ingen minimap här. Då tar vi det här lilla huset då. Är det någonting jag skulle vilja ha så är det typ en svensk bana på kanske våren eller något sånt. Ja, typ Göteborg. Man är ute på Hisingen och jagar. Ja. Typ så. Råttor typ. Ja. Eller ja, en sydamerikansk karta i Amazonas hade kanske funkat också. Ja. Bisamrotta. Precis, på Hisingen typ. Mm. Där man jagar råttor typ. Mm. Jag bara, det här. Det är solrosfält här. Ja. Upp som en sol och ner som en pannkaka. Jag har inte hört. Oj, skånska flaggan! Nej, det var spanska flaggan. Klosorna. Söder som söder. Yes. Som jag säger när jag är i Stockholm. Nej. Har du varit i Göteborg nu igen? Nej. Nu har jag inte hört någonting. Här är kanske vinranker. Ja, det här är nog... Det här är vin. It's a win-win situation. Nej men gud, har de gjort så att bladen rör på sig? Oj då. När man går förbi virankan så rör sig bladen som att man rör bladen. Det ser ja. Jag hittar Rio Grande här alltså. Undrar om man kan ta lite vindruvor och trampa ner dem. Göra lite vin, det hade varit coolt. En litet minigame inside hunter. Gör vin i Spanien. Lite roja. Josha. Nej, det är väl inte där vi är. Jag vet faktiskt inte vart vi är. Nej, inte jag heller. Ska vi se. Jag är där. Då går jag framåt. Jag springer. Trött på att gå nu. Jag har sprungit jävla fin.
En sten. Stor bro. Det här var verkligen Rio Grande då. Rio Grande. Rio i flod måste det vara, va? Det tror jag det är. Så betyder Rio de Janeiro. De Janeiros flod. I don't know. Ja, vad är det för något så att säga? Det är den portugisiska, så det är kanske är helt annat. Det kanske betyder vattenpöl. På portugisiska. Portugisiska och det finns ju vissa likheter mellan de två språken, kan man säga. Fan! Shush! Det var ett träff, tror jag. Det var det garanti. Garanterat. Jävlar, jag drog två stycken träskott här också. Jag sköt på en liten hoppande sak. Jag tror det såg ut som en liten antilop, typ. Jag vet inte vad de heter här i Spanien. Det kan ju vara en ibex då, alltså. Ja, fast... var väldigt smal och hoppade väldigt högt. Men finns det inte en spansk antilop? Ja, men jo, det kanske det finns. Det återstår att säga. Ja, är du i en vattenpöl? Nej, du är bakom vattnet. Weird. Du kan vara en pöl. Nu ska vi se. Träffar jag den bra eller träffar jag den dåligt? Europeisk hare. Här har vi footprint. Det är ju för fan ett rådjur, Whippet. Det såg ut som en antilop. Det här var så jävla långt bort, du vet. Sköt du en hare precis? Nej. Varför fick jag upp massa text? Varför är det vitt här? Åh, gud, hjälpa mig. Vart hittar du det där systemet, eller? Grafik kanske till och med. System, display. Nej, game är det bara. Och sen har du active track color. Ja, där ja. Aktiv ska jag ha någon annan färg på då. Typ röd, tack. Så. Tack. Jag korsar bron. Gör du det? Jag har någon jävla text på min skärm. Fruktansvärt irriterande. Vad säger den då? Hare. Den säger bara hare bra. Escape, read more, står det. Mm-hmm. European hares, lepus, lapius. Okej. Okay. Eller försvann den. Pew. Pew, pew, pew. Ja, du, jag tror inte att det var så. Fan, nu tog jag ju röd här. Det är ju samma som blodet. Då ser jag ju inte det. Nej. Det var ju dumt. Jag tog orange. Vart, hallå, lilla rådjuret. Okay. Skjuter du på mitt rådjur nu? Nej då. Knall och fall, madetracker. My god. Sicken grej. Nej, jag måste varga där, så nu går jag. Oj, oj, oj. Du hatar vargar. Hatar ett väldigt starkt ord. Ja, men alltså, speciellt i det här spelet, eftersom de är så jävla aggressiva. Det är de inte på riktigt, liksom. Nej, det är de kanske inte. Här var det blått. Här var det blått. Har du hittat vattnet eller himlen? Nej, jag bytade till blått istället för rött. Nu ska vi se ifall den dogade. Dogade. Här var det blod. 0-25. Den lär ju vara död här någonstans. Om den inte bara försvunnit genom marken. Det var den längsta 0-25% jag har varit med i mitt liv. Jag har varit med om mycket längre. Howdy! Nu hörde jag en humpidump. En hare. Hare bra! Ses på hotellet sen. Hoppet och gör mig alla just som du lovade. Snälla, kan du inte bara dö, du vet? Dö, rådjur! Där ligger du. Kan inte vi få en tv-serie på TV4 där vi åker runt och jagar och så hör man det bara där då! Här är den. Det var ett dåligt skott, Whippet. Men det var en jävla bra poäng. Vänta nu, hur ser jag det här? Silver. Ah, ja. Det var bra poäng för en rådjurshan. Vad sa du? Vad sa du? Vad var det då? 602. Ja, ah, det var helt okej med tanke på att jag jagade. Den verkligen tog jättelång tid på att dö. Oh, vilket skott. Right lung heart. Oh my god. 500 poäng. Schmack. Oh my gud. Det var en hona. Det var en maxad hona. En maxad hona var det, ja. Maximilius honus. Jesus. Jesus. Ja, vad är det nu för?
Jesus, som han heter här. I den här trakten. Ja, Jesus Maria. Tydligen så kunde ju Jesus prata redan när han låg i magen. Ja. Fattar du? Det måste ha varit extremt jobbigt för Maria. Mamma, jag vill leva! Mamma, kan vi spela Fortnite? Ja, det är ut. Nu är uppe bland olivträden. Antingen är det olivträd eller så apelsinträd. Jag tror oliv. Det tror jag med. Det ser ut som en olivbranch. Ja, det var lite så jag tänkte. Howdy. Howdy ho. Howdy, howdy, howdy ho. Finns det några rådjur här uppe bland oliverna, eller? Högst oklart. Jag har inte sett några mufflonfår än. Nej, inte jag heller faktiskt. Jag har skjutit 4 ibexar. Typ. De kanske är uppe vid något berget område. Du är utanför reservatet. Nej då. Det är mycket större än vad du tror det här. Ja, men det är ju bara inhägnat det lilla där. Ja, ja, men du har det är 4 regioner. Du är en av. Jaha. Auri. Var är det? Där som. Det tog 4 skott för att sänka den jäveln. Eller 3 eller 4. Nej, då dyr. Radish, dyr. Radish, rådjursdjur. Rädisa. Rädisa. En rädd isa. My god. Står du bara och kikar på det eller? Jag? Nej. Eller menar du dyret? Problemet med harar är att de är så små, va? Åh jävlar, det var 5 skott den också. Ja, vi får ju hoppas att den blev nere. Alltid när man blir serverat vilt hemma hos Whippet får man vara rädd för att få en kula i munnen. Ja du, det ska jag be att få tala om. Det knapar jag. Nu ska vi se. Jävlar, vet du vilket fint skott var på den här första? Eller ja, det är väldigt mycket blod i alla fall. Jag vet inte om det var så fint. Ja, jag sköt en 2 gånger. Nice. Eller ja, jag träffade en 2 gånger. Första var ett riktigt fint lungskott. Tyvärr så sköt jag den flera gånger då. Så det blev ju jävla dåliga poäng dock. Hopp. Det gör ingenting. Det har varit en kill i alla fall. Ja, det är alltid något. Nu jävla skriker de här igen. Nu är det en gris. Gud vad hon skriker. Skriker som en riktig gris. Ja, en grisknå. Gud vilken gris. Vilken gris. Vilken jävla gris! Nu ska vi se ifall jag kan hitta blod efter den andra rackaren som jag sköt på då. Jag tror inte att jag var så... Jag tror inte att jag spottade den. Men det här är oliv. Det är det. Ja, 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 ja. Nu har vi bestämt oss. Ja, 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 ja. Nu har vi bestämt oss. Åh, men gud, vilka fina... Eller ja, det är blod i alla fall. Någon var okej. Okay. Jag har skjutit någon. Det kan vara... Någon vital. Vänta nu. Någon vital. Skärp det spel! Huh. Jag trodde den här gick ner snabbare än vad den gjorde. Det gjorde den inte. Nej, men där ligger den lilla söte rara. Ja! Hallå så! Vad bidde det då? Ja, det blir en rojurshona rätt i rav. Vi träffade henne 3 gånger. Ah, ja, det vart ju riktigt dåliga pengar på den. Fan vad illa. Ah, okej. Okay. Det var inte mycket kött kvar på den efter alla de skotten kan jag säga. Men det var riktigt illa faktiskt. Fick en level up men fick inga skill eller perk points. Nej, det är lite så. Du får aldrig skill. För du can't pay your bill because you have no skill. You have to take it chill. I have the skills to pay the bills. Jag vet okay. Faktiskt hur man sätter in ett OCR-nummer helt själv. My god. Åh, här har vi griseknog. Kan man skjuta den med den här tror du? Jag kanske drar den här istället. Ingenting omöjligt. Jo, tvåan. Den borde jag kunna skjuta. Nej, vänta nu. Är det här? Fan, jag tar den 7 mm på den här grisen istället. Okej! Okay.
De har släckt in lite nya vapen också. Ja, det där var nog en rövträff. Ja. Det finns ett gevär som heter Mortensson, 6,5 mm, som ska vara typ bra till det mesta på den här kartan. Så du inte det innan? Ja, därför jag trodde du hade gått. Så, jag ska bara plocka den här rackaren, så ska vi tacka för idag. Det ska vi faktiskt. Jag vet inte vart eller om den är död, men jag kan gå ner och kolla. Det är alltid vacker natur. Det här är. Ja. Jag vet inte hur man ska ta sig. Ja. Ja, men du får väl sitta med mus tangentbord, men bara att ha VR headset på det. Ja, precis. Exakt. Precis. Ska vi se ifall det bidde någon... Vad heter det? Inför julren, den här Steam Knuckles. Att de kommer tillbaks. Dels kommer tillbaks, men också blir lite mer rabatterade. Ja. Fast det lär de inte bli nu, i och med att de är så populära. Exakt. Exakt. Jaha, den här grisen kan ju vara vart som helst. Ja, jag vet inte riktigt vart jag sköt den faktiskt. Det ser ut som granit, vad heter block, håller jag på att säga. Kan det vara ett stenbrott? Nej, kul, det där är en springande figurt. Åh jävlar, vilken miss. Ajajaj. Och vilken miss. Oh, ajajaj. Och vilken miss. Oh, ajajaj. Hur mycket skjuter du? Femte skottet där, jag missade alla. Nice. Det var inte stenbrott. Alltså det här rådjuret hoppar ju upp för spacke, du vet. Tror du jag såg en kanin? Ja. Det var en sten. Det var den sämsta skötten jag varit med om i mamma minne faktiskt. Men skitsaksamma, jag fick den här rackaren. Ja, grattis. Tackar, tackar. Det var en grisiknod. Det var det faktiskt. Ja. Vi ska bara upp på fortet här, så ska vi tacka för oss. Fick vi faktiskt både du och jag gris eller djur idag. Det var ju trevligt. Vad är det Ivan ser? Du fick, jag fick 1081 och du fick 2024. Ja. Yep, boy! Harry, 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 ho. Kära tittare! Voice crack. Vad tyckte ni om detta? Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Vilket är er favoritdjur på den här banan om ni har kört det här reservatet? Om ni inte har kört det reservatet så gör det. Det tycker jag. Ja. Så ses vi imorgon i något helt annat. Det är faktiskt. Ha det bra! Hej då!